Thank you Välkommen till Kvinnokvällen i Stockholm. Då har det blivit dags att säga varmt välkommen till kvällens första bolagsrepresentant. Vi kommer att få träffa eh, Liselott Larsson som är COO på Life Science-bolaget Cantargia. Eh, noterat på eh, Mainmarket på Midcap. Välkommen Liselott. Tack så jättemycket. Jättetrevligt att vara här. Eh, som sagt, jag tänkte att jag skulle ge er en liten bild av Cantargia. Eh, och vad vi arbetar för på Kantargia, det är ju att försöka ge cancerpatienter och andra patienter med svåra autoimmuna, eller inflammatoriska sjukdomar, en bättre behandling i framtiden. Det är liksom det vi jobbar för varje dag. Eh, grunden till Kantargia eh, kan man hitta i eh, forskning som gjordes på Lunds universitet. Så i slutet på 2009, början på 2010, så, så bildade man då kantargia baserat på en upptäckt av en speciell protein då, som heter IL1 rap Att den just den uttrycks speciellt mycket om att man har leukemi. På de cellerna som utgör då den i, i, i leukemin så att säga, där finns då IL1 rap uttryckt och man skulle kunna använda den som en, en, en möjlighet angreppssätt för att behandla leukemi. Sen så småningom så visar det sig ju att det är inte bara inom leukemi som man hittar den här el uppreglerad. Utan även på andra typer av cancerformer i solida tumörer. Och jag kommer komma tillbaka till andra aspekter kring el men det är liksom, den är så central för oss. Det är allting det som det kretsar om. Det är där vi är varje dag, runt el så hur långt har vi nu kommit sedan grundandet då, 2010? Vi är idag i klinisk fas två med vårt cancerprojekt. Vi, har fått, vi kan visa på väldigt starka kliniska data från de här första studierna. Vi håller på och planerar för nästa stadium, där vi ska gå in i en studie med fler patienter, och där vi också gör en, en randomisering gentemot den, den, så att säga, standardbehandling som finns idag. Och vi, som sagt, vi gick vidare och såg att il fanns på väldigt många typer av cancerformer. Men också betydelsefull i andra signaleringsvägar för andra sjukdomar. Så kring il har vi då byggt ett, ett helt bibliotek av antikroppar. Som, som, som kan användas på olika sätt med olika egenskaper i olika sjukdomsformer. Och vilket gör att vissa så småningom kan fylla på med fler projekt än de som vi har på gång idag. Eh, och en viktig del för oss också är ju att bygga patent kring det här. Så att vi skyddar eh, våra upptäckter, vi skyddar våra antikroppar. Och det är också en viktig del när vi sen så småningom, eftersom vi jobbar med läkemedel och eh, ni känner till hur hur stort och dyrt det är att komma hela vägen fram till marknaden. Vi letar ju naturligtvis så småningom efter partner också. Och då måste man kunna ha sina patent och, och, och allting välskyddat, så att man har någonting att erbjuda en partner. Eh, och sen när det gäller själva bolaget Cantargia, så, så har vi idag en bra kassa. Vi gjorde under sommaren här en, en emission. Så att vi har nästan, vad blir det, 600 miljoner i kassan då. Vilket ska ta oss långt fram i den här utvecklingen vi håller på med. Och sen har vi då en bra organisation. Jag började jobba på Kantargia som nummer två anställd för åtta år sedan. Och idag så är vi nästan 30 stycken. Och då har vi byggt upp den organisationen kring att få de viktigaste funktionerna in-house naturligtvis. För att allting som har med tillverkning, laboratorieförsök och så vidare, allting det outsourcar vi. Så den gruppen då kring de här 30 personerna som, som vi är i Lund, vi jobbar ju med att liksom ta allting, ta in alla resultat och ta det till nästa, nästa nivå för att komma vidare i utvecklingen. Så här ser vår pipeline ut idag. Vi har två projekt. Huvudprojektet då, kanon 4 med vår antikropp LIMAB. Som ni ser där så har vi då ett antal olika sjukdoms eller cancerformer som vi arbetar inom. Vi fokuserar idag på bukspottkörtelcancer och lungcancer. Och vårt fokus ligger också i att kombinera vår antikropp med standardbehandlingen för de här olika cancerformerna. Och jag kommer komma tillbaka till varför vi vill göra det. Vi har också en, en, en utveckling i trippelnegativ bröstcancer. Och även andra solida tumörer som, som det här kan vara intressant att följa. Som ni ser där också så den... Det, den är också på väg nu in då i en randomiserad studie, en fas 2 3-studie, som vi kommer att starta tillsammans med ett amerikanskt konsortium eh, som heter Pancan, där de, där de allra största klinikerna i USA är inblandade eh, och de främsta klinikerna då inom, inom bukspottkörtelcancer. Jag vill jag också passa på att nämna här då vårt andra projekt, CAN10, som är i sen preklinisk fas. Och där planerar vi att komma igång med de första eh, studierna i människa nu under början på, på nästa år. Så vi står liksom i, i startgroparna här för att få allting färdigt för att kunna eh, pröva det här i människa. Och sen har vi då den här plattformen av flera antikroppar, alla riktade mot den här il 1 som då ska kunna göra andra saker så småningom när vi kommer längre fram i utvecklingen här. Eh, varför fokuserar vi då på lungcancer och pancreascancer eller bukspottkörtelcancer? Eh, det beror ju på att där finns ett stort medicinskt behov. När det gäller lungcancer så är det väldigt stor andel av, av eh, cancerfallen som är lungcancer idag. Det har kommit väldigt många nya behandlingar där. Det är ett ganska konkurrensutsatt fält. Men fortfarande är det så att det är väldigt många människor som drabbas och det är många människor som inte blir hjälpta hela vägen ut här. Så det finns mycket att göra fortfarande i lungcancer. När det gäller pankreas då, så är det ett område där det inte har kommit så många nya behandlingar de senaste åren. Fortfarande är tyvärr femårsöverlevnaden väldigt låg. Den har inte ökat i pankreas som man har gjort i andra cancerformer. Utan eh, oftast så tyvärr så diagnostiseras man väldigt sent och då går det inte att operera. Och man måste komma in med cellgifter. Och eh, ja, tyvärr, prognosen är ganska dålig där då. Så att det här är väldigt... Två områden där vi ser det finns ett stort medicinskt behov. Om vi då tittar lite grann på vad är det vi vill göra med vår antikropp här nu då, Nadunolimab. Eh, som jag sa, vi vill kombinera det här med standardbehandlingen. Det finns många standardbehandlingar idag, Det finns ju immunterapier, som ni säkert har hört talas om, checkpoint inhibitors. Det finns den traditionella kemoterapin med cellgifter. Det finns mera eh, targeted therapies, alltså där man tittar på eh, mutationer och så vidare, som, som, och där man slår direkt och, och bromsar de, eh, mutationernas utveckling av cancern. Gemensamt för alla de här behandlingsformerna är att oftast, tyvärr så, småningom, så bildar kroppen ett försvar mot själva behandlingen och du bygger upp en resistens mot behandlingen. och Då så fortskrider cancern. Vi ser att IL1 igen är så central här att genom att blockera den, och den signaleringsvägen så kan vi få en bättre effekt av standardbehandlingen. Vi kan bromsa den här resistensuppbyggnaden. Eh, om man då tittar på olika cancerformer så ser ni på de här staplarna. Det är då eh, hur, man, hur mycket uttryck i lätt man har i de olika cancerformerna. Det, i, I de flesta stora cancerformer så hittar vi i Vi hittar alltid i lätt i det som omger själva cancercellen i tumören. Cancercellerna i sig själva klarar sig ju inte utan de bygger ju upp en, en miljö där inne, en, ofta en inflammatorisk miljö där de ser till att kunna rekrytera celler från immunförsvaret eh, där de rekryterar andra celler att bygga upp eh, blodkärl och så vidare. Och man tror där och är ganska säker på att det är inflammation som, som driver det här ganska mycket. Eh, och då hittar man alltså i 1 uppreglerat både på cancercellerna och på de här cellerna som finns inne i tumören som hjälper tumören att växa i den här eh, mikromiljön som finns runt omkring där. Så med hjälp av vår antikropp så eh, blockerar vi alltså den, den, den signalerna som sker mellan de här hjälparcellerna till cancer, cancercellerna så att de inte kan utveckla den här miljön som gör att tumören kan växa. Vi har också en mekanism just på den här, Nadunulimab, som, som när den väl har eh, hittat en cancercell så rekryterar den också immunförsvaret att döda eh, cancercellerna. Så vi har två olika, minst två olika mekanismer som jobbar här tillsammans med, med cellgifterna för att liksom angripa tumören. Det här, vi har naturligtvis gjort en, del, en hel del djurmodeller också för att titta och se att, att det här fungerar i, i de modellerna innan man går in i människa. Det här är ett exempel där vi har kombinerat Nadonolimab med en, en cellgift som heter Dostaxel. Och ni ser från de här staplarna här att har man bara Dostaxel så får man en viss reducering i tumörstorleken. Har man då Också, Nadurolimab tillsammans med docetaxel så får man en, en betydligt läge, mer reducering i, i tumörens storlek. Och det vi vill visa här också är att det, det är flera signaleringsvägar som, som blockeras på en gång. Det räcker inte med att bara blockera till exempel då det man kallar för IL1-beta som är en av de här signaleringsmolekylerna som finns i, i, kring IL1-RAP. Här är ytterligare sådana data som stärker. Det här är andra typer av cellgifter. Platiner som också används i, oftast i cancerterapi idag. Samma sak här. Vi ser en, när, man, när man ger kemoterapi så får man en uppreglering av det man kallar för IL1. Och vi kommer in och blockerar den genom att blockera IL1 RAP. Och vi ser här liksom också en synergieffekt mellan kemoterapi och nadonolimab. Och då undrar man ju, ser man detta också i människa? Och det vill jag, vill jag påstå att det gör man. Eh, detta är då eh, interimdata från den, eh, den studien som pågår nu i bukspottkörtelcancer. Eh, och ni ser där till, eh, till vänster eh, hur tumörminskningen har skett hos de här olika patienterna. Och till höger ser ni också kurvor på överlevnad och eh, progressionsfri eh, eh, överlevnad. Och jämför man då med historiska data, om man bara skulle ha kemoterapi här, så har vi en, definitivt en ökning när vi tillsätter också Nadonolimab till behandlingen. Den här studierna pågår fortfarande och vi läser ut allt eftersom. Någonting som också är viktigt att, att titta på naturligtvis, det är ju säkerhetsprofilerna. Hur, hur mår patienten? Finns det biverkningar? Och där ser vi ju att med hjälp, om, vi, om, vi använder, om vi jämfört med standardbehandling och vi tillsätter Nadunolimab så ser vi inte fler typer av biverkningar. utan Vi ser ungefär samma biverkningar som man får med kemoterapi bara. Men man ser, man ser någon, till exempel neutropeni, som, kan, som ökar, förstärks lite grann av, av Nadunolimab. Men vad vi också ser på den andra vågskålen är att en väldigt Armbådig och jobbig biverkan som neuropati som innebär att man tappar känsel i, i händerna och fötterna och så här. Det går faktiskt ner om man kombinerar med eh, naduron Vilket vi tycker är en intressant trend att, att följa vidare på. Eh, vi har också, som jag sa, jobbat med lungcancer. Samma sak här. Eh, våra data är tydliga om man jämför med historiska data som man hittar i, i litteraturen, att vi får en betydligt ökad respons om vi kombinerar den här kemoterapin med eh, Nadoronlimab. I det här fallet är det då cisplatin gemcitabin som vi kombinerar med. Och ni ser till, vad blir det, till vänster där, på, nej till höger på, på den här graferna, att vissa patienter har alltså gått i behandling i, i Jag tror vi har en, person, en, en patient som har varit i tre år nu, på, på Nadonolimab. Och det är väldigt långt i det här sammanhanget. Eh, vi har också sett att det finns en viss Om man tittar på olika typer av lungcancer, det finns ju en mängd olika sätt Typer av lungcancer. Men tittar man på en speciell grupp som kallas för non-squamous lungcancer så ser vi att vi har kanske har lite bättre effekt där till och med. Och det, den egentligen är mer svårbehandlad om man tittar på historiska data. Så det är också väldigt positivt. Och vad vi gör nu är att vi fortsätter med den här studien och kommer lägga till fler patienter som, som, som då har den här non-squamous lungcancer. Vad som är viktigt också för oss är ju inte bara att titta på hur patienterna mår, hur tumörerna minskar, utan vi vill försöka förstå vad som händer inne i tumören också. Och då är biopsier någonting som är väldigt viktigt. Och eftersom vi har en hypotes då att kemoterapi till exempel uppreglerar den här IL-1 och vi kan blockera den, då, vi, då tittar vi till exempel efter IL-1 och IL-1-RAP. Det vi ser här på de här bilderna är då att efter behandling i lungcancer så, så kan vi se ett ökat uttryck av både IL-1 och IL-1-rapp i, i biopsierna. Och det, det, det bekräftar ju då vår teori att det är här vi ska vara och se till att, att Nadonolimam blockerar de här signal, signaleringsvägarna. Så sammanfattningsvis. Vad vi gör då vad det gäller vår cancerutvecklingsprojekt, det är att vi tittar på behandling, standardbehandling med kemoterapi som ju så småningom bygger upp en resistens medan vi går in och då bryter den här resistensen och får en synergistisk effekt med vår antikropp. Det är väl det vi försöker visa kan man säga i ett nötskal. Jag skulle också vilja säga lite grann om CAN10, vårt andra projekt. För att den här IL1 som vi som fokuserar på, eh, den är inblandad i många fler sjukdomar än bara cancer. Den är också inblandad i, i all inflammation, i astma, allergi, i olika eh, dermatologiska eh, hudåkommor och så vidare, psoriasis, reumatism och så vidare. Och eh, vi gjorde en screening kring hur många sjukdomar som faktiskt de här vägarna var inblandade i. Och vi hamnade någonstans på 150 stycken olika typer av sjukdomar där just il har en funktion, som man tror då, enligt litteraturen. Så vad vi har gjort då. Vi har dragit igång ett projekt där vi har en annan antikropp. Den heter kantier Den har ännu inte fått något eget namn. Ehm, och den har då an helt andra egenskaper än den där här nadunolimab som vi an använder inom cancer. Den här den blockerar tre stycken signaleringsvägar, alla tre som går genom il -trapp. Och där tittar vi då på sjukdomar som systemisk skleros och myokardit. Och vi har gjort och publicerat ganska många poster och andra presentationer nu där vi visar i olika djurmodeller att den här antikroppen har väldigt god effekt på de här sjukdomarna. Så att det kommer mer om det och snart så, som sagt så ska vi kunna gå in och, och komma in i människa även på, på den, eh, med den molekylen. Så sammanfattningsvis då lite grann om vad som kommer att hända här framöver. Vi fortsätter att generera resultat från de pågående kliniska studierna, Framförallt i lungcancer och pankreascancer då. Vi eh, kommer att dra igång den här lite större randomiserade studien som så småningom skulle kunna vara registreringsgrundande inom pankreaskancer tillsammans med Pankan i USA. Och vi kommer att titta vidare på de här biopsierna för att verkligen förstå mekanismerna, vad som händer inuti kroppen när man får den här behandlingen. Och dessutom har vi då ett antal andra studier som vi som vi kommer också läsa ut resultat ifrån under, under nästa år. Så det händer väldigt mycket på, på den sidan. Och sen naturligtvis då Kantier-projektet, vi, där vi står i slut, slutfasen här nu för att kunna komma in i den första studien i människa under första halvåret nästa år. Ja, som jag sa inledningsvis. Vi har en, en bra kassa. Vi tog in pengar här över sommaren. Vi, lägger i princip 95 av alla våra pengar på forskning. Och vi har ju som sagt inga egna dyra strukturer. Utan Allt vi gör handlar ju om att lägga ut hos olika leverantörer för att få så mycket som möjligt för pengarna. Och som ni ser av ägarstrukturen så har Vi har både större institutionella ägare och några andra lite större privatpersoner. Och en hel del också mindre investerare som, som finns med i bolagets ägarstruktur. Så det var väl ungefär det jag hade tänkt att säga om Kantarga. Tusen tack, Liselott. Och vill också passa på att uppmana er som tittar, både ni som sitter här i salen och ni som kollar på Youtube, skicka in era frågor via Youtube-chatten så tar vi dem med Liselotte här. Liselott, du mm. har du jobbat åtta år på Kentargie. Vad är de eh, par tre viktigaste sakerna som har hänt under de åtta åren skulle du säga? Att vi kunde kom, det första viktigaste var att vi kunde komma in i människa. Och vi, det första vi, när jag började jobba, när, när Göran Forsberg kom in som vd, då hade vi en sekvens. Vi hade en ett, på pappret, så här ska den här Nadunulimab se ut. Och det första vi gjorde var att se till att få den producerad. Det är ju en antikropp, så den producerar man ju med, med levande celler. Och sen tar det hela vägen att komma in i människa och visa liksom att vi har fått att, vi kunde, att den var säker. Och Nästa stora sak är ju faktiskt att vi, att vi får fina resultat också. Mm. Eh. Men fortfarande är väl något av en ut, den största utmaningen mm. för er att ni det här med proof of concept för era för er forskning. Skulle du vilja kommentera det lite grann? Hur ser Det ut där? Ja, det, det viktigaste nu är ju att vi kommer in att, och får göra studier där vi har en direkt jämförelse med standardbehandling. Så här långt har vi ju jämfört oss med historiska eh, data och där ser det ju väldigt bra ut. Men, men nästa studie och det vi, vi kommer göra här nu till exempel i bukspottkörtelcancer är ju att ha en direkt jämförelse, ha en kontrollarm i studierna mm. och då får vi ju den biten av Proof of Concept, verkligen. Och sen så jobbar vi hårt också på att visa det här med biomarkörer och biopsier också. Mm. Så vad snackar vi i tid ungefär? Vad är det vi ska, när ska vi vara extra vaksamma på att bevaka era nyheter och så där? Jag skulle säga att under första halvan av nästa år så kommer vi ju säkert kunna släppa en hel del nyheter kring det här med mm. translationella biten och biomarkörer. Vi kommer få fler interimsdata från det pågående och förhoppningsvis har vi också verkligen satt igång den här studien med randomiserad, eh, randomiserade patienter och okay. kontrollarmar. Ja. Jag förstår att eh, du har en förhoppning om att, eh, ett, ett väldigt positivt scenario. Men finns det olika, olika typer av scenarier som du kan eh, skissa på här? Vad kommer vi att få veta då? Alltså, det finns nog egentligen bara ett scenario. Okay. Det är att vi verkligen visar att, att vi har en bättre effekt. Så det är verkligen är liksom Visst, man kan förklara saker, men, men det viktiga är ju att vi visar att vi, vi har en. en att vi verkligen, den här effekten vi ser att den är på riktigt också. Mm. Vi ska prata lite mm. mer om buksportskörtelkansel, mm. pankiaskansel, som mm. du var inne på. så är det ju väldigt. Eh, det är en väldigt eh, tråkig statistik vad gäller överlevnaden där. Alltså det generellt är det väl en av de sämsta diagnoserna tyvärr. Medianöverlevnad Alltså hälften av patienterna har avlidit. Det är cirka sex månader bara. Mm. Och fem års överlevnad är mindre än 5 av hela den här eh, människor som drabbas av den cancerformen. Mm. Kan du förklara först, Varför är det svårare att utveckla läkemedel för just den här bukspottkörteln? Är det svårare att komma åt den här jag cancern? Det, jag, Eller vad jag, är problemet? jag har en känsla av... att... att man vet inte riktigt varför. egentligen. För Då hade man nog kanske löst det. Men, men dels så upptäcker man ofta pankreaskancer i ett sent läge när det redan har blivit kanske metastaser eller den har liksom spridit sig på ett sånt sätt att du kan inte operera bort den. Okej, man, det, mm. Symptomen är väldigt diffusa så det tar tid innan man upptäcker det. Den har den. redan kommit ganska ja. långt. Alltså, ja, och så sen, långt. sen sitter den också väldigt hårt och dolt där inne. Va? Ja. Så att det är svårt att komma åt den. Eh, svårt att få eh, läkemedel som liksom tränga in ordentligt eh, som jag har förstått det. Mm. Så då, var, där är problemet. På vilket sätt kan ni vara en del av lösningen på det här? Då? Ja, men man har sett inom pankres så, så tror man ju att, att eh, just det här, de här, signaleringsvägarna som vi tittar på, att de är väldigt viktiga för den här tumören att kunna liksom skydda sig mot omgivningen och skydda sig mot kroppens immunförsvar. Och om vi kan komma in där och bryta det, om vi kan Kanske, kanske luckras upp lite grann med kemoterapi och sen kommer vi in med, med, med vår, vår antikropp i det hela. och Sen så, liksom, så stoppar man hela den här signaleringen och, och hela tillväxten. Okay. Det hela. Mm. och Du har säkert koll på... Du är säkert på olika konferenser mm. och läser vetenskapliga dokument. Mm. och så vidare hur, hur pass ensamma är ni? eller är det ett ett race om att göra liknande saker och nå först till bevis? Det finns ju naturligtvis fler som jobbar inom, inom det här området. Och, eh, vad vi har sett, Tyvärr har det ju varit ett par väldigt sena studier då i fas 3 som har läst ut negativt eh, under åren som har, som har gått. precis här nu. Va? Så att det är ju en okay. det är väldigt svår mm. indikation, men, men, men får man ett genombrott så så har man ju verkligen någonting viktigt att, att få ut på marknaden. Mm. Och Går det på något sätt att... Det här är förstås en, en oerhört svår fråga, men jag ber dig att mm. resonera kring det. Om nu överlevnadsgraden är så pass väldigt låg vid pankreas hur skulle ni kunna förändra den siffran? Vad kan man tänka sig att bäst case-scenario gå för långt. Hur stor överlevnad skulle det kunna bli med, om er forskning går som ni hoppas? Det är väldigt, väldigt, väldigt svårt att säga mm. som du säger. Men om man tittar på de data vi har idag. Om, om medianöverlevnaden ligger på 5-6 månader idag så har vi ju en, en medianöverlevnad idag på 12, 13 månader på de data som vi har tagit fram så här långt. Så att bara det är ju en indikation på att, att vi att vi kan öka överlevnaden ganska mycket. Och att Vi ser också att vår respons på behandlingen är, är, är längre än vad man förväntar sig. för just Annars kickar just de här resistensmekanismerna in ganska snabbt. Men, den, men det verkar vi kunna... Ja. Vi, vi har i alla fall en längre responstider och en längre, betydligt längre överlevnad idag. Mm. det det vi har sett. Och eh, det här med att... De, ni har en särläkemedelsstatus. På det här. Skulle mm. du vilja berätta först lite grann vad det innebär? Jag tror att du berättar det mycket bättre. <laughs> än vad jag, Man gjorde. har ju möjlighet att få då det som särläkemedel om det är ett, en indikation som ligger tror jag i USA. Ska det vara min, färre än 200 000 fall om året? eller något sånt. något och eh, samma sak vi har ju både i USA och Europa. Och vad man gör till exempel i, i USA då så kan man få en, en mera assistans man kan få man kan få hjälp av läkemedelsmyndigheten att komma snabbare in på marknaden om man har bra data. Rent så att säga administrativt, ja, administrativt så finns ja. att de behöver vänta såra jättelänge i, i kön för, Men precis, och det är samma sak i Europa att man får sån här man kallar assistans med protokoll och sådana mm. saker så mm. man, liksom, de jobb, man jobbar tätt med myndigheten för att de vill att man ska komma igenom. Och sen har man då vissa också utökad eh, exklusivitet på data så man fått ett längre skydd än bara patentet ger du får en viss tid där. Och vad har ni har ju då fått den här särläkemedelsstatusen mm. i USA från FDA så alltså mm. deras läkemedelsverket i USA kan man säga. Vad har det inneburit för er utveckling så so far och vad förväntar du att det kommer att hjälpa till med framåt? Så här långt tror jag inte det har varit så väldigt mycket konkret kring det. Nej. Men eh, nu håller vi ju på just att arbeta genom första delen av att eh, komma in i den här studien som beskrev det med Pankan då, eh, i, i USA. Så att där räknar vi med att vi ska få hjälp med, eh, med assistans och diskussioner med myndigheterna mm. framöver. Här. Mm. Ja. Eh, finansieringsmässigt, då, ni mm. gjorde ju nyligen en eh, emission. Mm. Och den roliga nyheten med det var ju att den gick ju jättebra. Den blev mm. övertecknad. Mm. Ni fick in... Hur mycket pengar var det ni tog 250 in? miljoner tog vi in. ja. Mm. ja. Mm. Den lite mindre positiva mm. grejen var ju att det blev en, en väldig utspädning eftersom man Man nu blir ju, man, ja, de, mm. man delar... aktien sjunker i och med att man delar ut värdet på fler aktieägare mm. så att säga. Men om man tittar på vad, hur långt är ni nu finansierade? Du pratade att nu är finansierade ett bra tag framåt. Mm. Men hur långt fram kommer ni att klara er på de pengar ni har nu? Ja, vi, vi, vi får ju hushålla med dem naturligtvis på ett bra sätt. Men den, den planen som ligger där nu, den är ju finansierad, den som, man, som vi visar upp. Sen så när vi ska gå in i de här randomiserade större studierna så kommer vi ju vara tvungna att, att, så att säga, ta in mer, investera, eh, mer pengar i investeringen. Till exempel i lungcancer och sådär. Men, mm. men den första biten. Så att vi, vi räknar ju med att ha, en, ha några år här på oss. Innan vi, så att säga, så vi kan leva på vår kassa. Sen beror det på hur offensiva vi vill ja, kommer i utvecklingen. Jag tänkte sluta med en fråga ja. eh, som jag vet att du inte kommer gilla Du kommer mm. sucka och tycka att jag är, oh, det där kan man ju inte veta Men eh, Alla investerare vill veta mm. det, så att ändå, om du går att säga någonting, eh, Matnyttigt När kan ni börja tänkas eh, få intäkter av eh, betydande grad? Ja, så vi, vi, vi ser ju partnern som en viktig del mm. av det vi gör naturligtvis. Eh, och några exakta tidpunkter, det har vi nog inte pratat om. Det förstår jag verkligen. Ja. Det, det förväntar jag mig inte heller. Men, men det är klart att när man ska närma sig fas 3 så är det väldigt bra att ha en partner på, på väg in. Mm. Och då snackar vi 20... Fem. Ja, jag vet inte riktigt. Nej, jag men, nej, jag alltså, det. Inte det är, i på jag dig, vågar men, inte säga nej. det faktiskt. Men, men naturligtvis är det en viktig del av, mm. av det. Mm. Men vad spännande. Då får vi önska er stort lycka till. Och tack så mm. hemskt mycket för presentationen. Mm. En varm applåd för Lise mm. Tack så mycket.